Hej och välkomna till restaurang Hantverket och en ny omgång av årets Kock Talks. I år har vi gjort ett par förändringar i formatet, men precis som tidigare så kommer vi i varje avsnitt att dyka ner i olika frågor som är viktiga för vår bransch. Inte så mycket fokus på kockarna den här gången, utan mer fokus på olika faktorer som stöttar, främjar och bygger branschen. I omgångens första avsnitt ska vi prata om ett ständigt återkommande problem i vår bransch. Personalbristen och kompetensförsörjningen. Under pandemin var det tyvärr många som var tvungna att lämna branschen och hitta jobb i andra branscher. Men nu när intresset för att gå på restaurang eller bo på hotell ökar igen så blir det här problemet värre än någonsin. Med mig för att prata om de här frågorna har vi idag bjudit in PG Nilsson från Svenska Brasserier som jag tänkte både ska få svara på ett par frågor som en krögare men också som representant för Visitas styrelse. Hej och välkommen till årets Kock Talks, PG Nilsson. Tack så mycket. Du, om vi börjar med sommaren, hur har den varit för dina verksamheter? Jo, det har varit lite ömsom vin, ömsom vatten som man säger, men i stort sett bättre i vart fall, betydligt bättre än förra året. Mm. Och det vanliga stöket med att bli irriterad på politiken och deras olika utspel. Annars bra. Annars bra sommar. Härligt. Mm. Och vi ska prata just om politiken också lite senare tänkte jag. Mm. Men huvudtanken då är att prata om kompetensförsörjningen och personalbristen. Min känsla är att under alla de år som jag i alla fall har varit i branschen är att det har varit ett okej inflöde av elever som söker till skolorna. Mm. Men sen har vi ju då många som lämnar branschen väldigt fort. Mm. Vad tror du är huvudnycklarna till att de lämnar så fort, många av de här eleverna som kommer in i branschen? Ja, just det. Om du specifikt menar de som faktiskt har utbildat sig för att vara i branschen så är väl det, finns det väl ett svar på den frågan. Men sen är det ju väldigt många som kommer in i branschen utan utbildning också. Där kanske tanken från början är att man ska jobba ett år eller två medan man väntar på att börja plugga någonting annat. Mm. Så har det ju alltid varit. Mm. Vi är liksom en genomgångsbransch. Men när det gäller de som har utbildat sig så är det väl sannolikt som det ofta är i många situationer att man har en bild av vad man tror att det handlar om och vad man hoppas, alltså ens drömmar om vad man ska göra i restaurangbranschen och sen kommer man ut på företagen och i verkligheten och ser det inte riktigt så och så tänker man om. Det är ju ett jobb som är fantastiskt roligt och härligt på många sätt. Mm. Men det innebär ju också alltså arbete på helger och sena kvällar och sådär. Så att det är ju, tror jag, rätt svårt att sätta sig in i förväg. Mm. Och nu under sommaren, eller framförallt under pandemin kan vi säga, kanske inte så mycket under sommaren, så var det tyvärr många som fick lämna branschen och söka arbete i andra branscher. Vad ska vi göra om vi börjar på kort sikt för att locka de här personerna tillbaka till branschen? De allra största talen av dem, om jag minns rätt nu, så är det väl 20-30 000 personer som har fått lämna branschen. Mm. De allra flesta av dem var ju deltidsanställda eller extra vid behov och så vidare. Så de har väldigt stor andel, tror jag, i vart fall är det så hos oss, av de som hade fulltid och tillsvidareanställning är ju kvar. Tack och lov. Men att locka tillbaka de som redan har börjat jobba på ett produktionsbolag eller inom media någonstans eller blivit influencers och sådär. Det tror inte jag är möjligt. Vi får nog istället inrikta oss på att locka dem som nästa generation färdiga med gymnasiet eller med var de nu kommer ifrån. Men om man pratar just om politikerna, vad menar du att de kan göra just på kort sikt för att förenkla och förbättra för företagen i branschen just för att kunna behålla kompetens? Det absolut viktigaste som jag ser det är att man får förutsägbarhet i vad som gäller framöver. Vi kan alla förstå att det går inte förutse hur viruset kommer att bete sig. Men man borde kunna säga att om restriktionerna ligger kvar så ska det här gälla. Och sen exakt vad det är,
det får man ju titta på senare. Eller det får andra titta på, rättare sagt. Men sen har vi också det här med anstånden. Alltså de skatter som vi har fått skjuta på. Tillsammans med tiotusentals andra företag i andra branscher. De måste redan nu aviseras eller adresseras. Vad gäller? Därför att om de ska betalas med start den 12 mars 2022, då kommer huvuddelen av alla företag som har lånat att gå i konkurs. Och egentligen är det så att de måste gå i konkurs tidigare. Nyligen så sa ju Magdalena Andersson att hon att det här är ett problem och att de skulle återkomma inom kort om vad som gäller. Tyvärr så är det ju så att spåren förskräcker inom kort, eller kan ju för henne betyda i all evighet eller väldigt, väldigt nära inpå det att beslutet liksom måste fattas. I vart fall har det varit så under pandemin så här långt. Så att där behöver branschen förutsägbarhet för att företagen ska kunna våga investera, för att anställda ska våga ta en anställning, så vill man ju veta att företagen finns kvar. Man kan ju nästan utgå ifrån att just osäkerhetsfaktorer i en bransch är ju inte någonting som just attraherar personal och kompetens, utan snarare tvärtom. Ja, men precis tvärtom. Det skapar osäkerhet och det skapar osäkerhet. Jag tror att det är mycket av skälet till att folk lämnade branschen, alltså personalen. Men det skapar också osäkerhet i det att ingen vågar investera. Och investerar man inte så kommer man att försämra sina möjligheter att skapa attraktiva produkter och så vidare. Så det blir en ond cirkel i hela det där. Och förutsägbarhet är absolut viktigast. Du nämnde lite tidigare att du tror att många elever, framförallt som kommer in i branschen, har en annan bild, eller får en annan bild när de väl börjar, än vad verkligheten är. Kan ett problem vara att vi har jobbat generellt sett alldeles för lite med just personalfrågorna i branschen? Ja, men det tror jag absolut. Jag har varit 40 år i branschen och jag kan inte komma ihåg ett enda år då man inte har klagat på att det är svårt att få tag på personal, och ibland är det personal överhuvudtaget, ibland är det kunnig personal, och även om de är utbildade så kan de inte tillräckligt mycket och så vidare. Det har alltid varit ett problem. Vi är bortskämda på det sättet att vi har haft tillgång till den resursen. Men vi har liksom slarvat bort det lite grann i det att vi har inte fokuserat på frågan om att behålla personal i tillräckligt hög utsträckning. Vi måste bli mycket bättre på jämställdhetsfrågor, på vidareutveckling, kompetensutvecklingsfrågor och så vidare. Det måste kännas både attraktivt men också tryggt att jobba i ett företag i vår bransch. Magnus Helgesson, som under flera år drev restaurangkedjan Harris, har ju ett citat sagt att det går inte att utbilda krögare. Att utbilda krögare är som att valla katter. Vad tänker du om det? Är det så illa att vi har ett problem just med att utbilda folk i branschen? Alltså, det är ett väldigt roligt uttalande som jag faktiskt aldrig har hört förut. Och nu är jag helt upptagen med att fundera på hur skulle det gå till att valla katter. Men jag håller inte svårt, med. Något svårt, ska jag gissa. Jag håller verkligen inte med. Det är klart att det går att utbilda krögare. Och jag tror att branschen mår väldigt bra av att öka kompetensnivån på alla områden, och då inte minst hos de krögare eller ledare man har i alla organisationer. Så jag tror att all kompetenshöjning är bra, och det är bra för företagen, och det som är bra för företagen är bra för branschen och de anställda. Du pratade lite tidigare om det här med ledarskap, och jag vet att din vd på Svenska Brasserier, Niklas Johansson, var i en intervju i Besöksliv nyligen, pratade just om att han menar att ni som grupp har lättare att attrahera, trodde han då, eller menade lättare att attrahera personal, just eftersom ni jobbar tydligt med ledarskap och karriärvägar och större hållbarhetsinitiativ. Kan du inte berätta lite mer om dem? Ja, vi har jobbat väldigt målmedvetet med det här. Niklas blev vd 2016 eller 17, december, eller ja, där årsskiftet.
och har redan innan det så hade vi många initiativ åt det här hållet. Men sen han tog över så har han fokuserat oerhört mycket på kompetensutveckling och hållbarhet. Och det tror jag har, eller det vet vi har varit väldigt betydelsefullt. Vi har ju varit nu för tredje året i rad tror jag bland topp 100 i årets karriärföretag som jag tror det är Affärsvärlden eller DI eller vilka det är som gör det där. Och som enda restaurangföretag. Och vi får väldigt, väldigt många ansökningar på alla våra annonser skulle jag säga. Mm. Nej, nyögen och lite. Jag vet inte om vi får så väldigt, väldigt många när vi söker kockar. För det är ju fortfarande den största bristen. Ja. Mm. Men det blir bättre och bättre på det. Om man nu representerar du en större grupp av restauranger. Om man nu är en liten krögare eller driver en liten restaurang och inte har då de verktyg som ni har. Vad ska du ge för tips till dem? Om man skulle ge något tips för att just attrahera personal till sin lilla restaurang? Det första tipset skulle jag ge utifrån egna erfarenheter och faktiskt har varit en väldigt liten krögare en gång i tiden också. Det är att verkligen ta hand om dem som man redan har och som man är nöjd med. Mm. Det är så oerhört mycket billigare att vidareutveckla dem än att rekrytera nya. Mm. Så att bygg team, se till att folk trivs på jobbet, se till att man inte känner sig otrygg av vilket skäl det nu än må vara. Men jag tror också att man måste våga var tydlig med att belöna dem som gör ett bra jobb. Mm. Att använda lönepotter och så vidare till att se till att den som man upplever som sin bästa medarbetare ska också ha bäst betalt och bäst möjligheter att vidareutvecklas och så vidare. Jag tror att det är viktigt som drivkraft. Bra, och jag tror vi avslutar där. Stort tack för att du har kommit till årets Kock Talks och pratat just om kompetensförsörjningen, personalbristen. Det är ju ett problem som vi inte bara brottats med nu under pandemin utan som du sa under väldigt många år. Och vi får hoppas att de påstötningar du och dina kollegor och vi alla gör både mot politiker och även bland lärare och så vidare att det får en effekt och att vi gemensamt då som bransch jobbar just för att personer som kommer in i branschen känner sig mer välkomna. Tack! Tack!